man som muslim vill att lära sina barn om, om islam och vill att de ska gå på koranskolor. Men här anses det som väldigt negativt. Jag hade själv röstat på det om det var alltså tillräckligt stor. Ja, alltså man vill skydda sin identitet som muslim. Så du hade själv röstat på dem om du hade trott att de hade chans att komma in i riksdagen, eller? Ja, precis. Ja, säkert.